är vi i Svarnäke. På bilden ser det ju bra ut. Det här är typ 1, 2, 3, 4, 5 båtar med AIS. Vi ligger 1, 2, 3, 4, 5 båt. Och sen har vi några inträngda där. Och sen har vi en som var vänlig och ville akta för tömma oss där. Ja, hyfsat trångt. Men här är alldeles stilla. Det gungar inget. Och det är ju trevligt. Hygger dig hela tiden. Nu är klockan, vad är hon, 7:15? Vill 7:20, så lämnar vi Svarnäke. Vackra Svarnäke på Bornholm. Det är ganska lugnt, så att vi tar fokusen på sjön. Tacka Bornholm för den här gången, för nu står vi mot Ystad. Ja. Lite. Grejerna som är här skulle ju varit där. Och de här grejerna har nu legat här. Ja, så är det nu. Det är någon som får städa när vi kommer fram. Gäspar du? Ja. Var har vi hamnat, älskling? På Flugornas ö. Har vi kost här utanför, eller? Mm. Sist jag tittade var det bara strand.
Vad heter det? Det heter något konstigt. Skaggeholm. Skaggenäs. Så vad det heter. Fall. Här är vi. Spraggehusen. Spraggehusen är det. Det är spraggeflygor. Här blir det fint och ankra i natt. Efter lite god frukost var det dags att lätta anka och fara vidare mot Falsterbo. Är alla de där bara för att titta på oss komma? Det går sailbåt. Så kan det vara. På denna sidan kommer det ett sjörövarskepp. Alltså vilken fart de har, 39 knop. Och vilka svallvågor det kommer att bli. Det blir en tsunami av detta. Shit, pommes frites, håll i hatten. Vi har inte passerat Ystad nu. Och han är hänsynsfull och kör bakom oss den här gången. Tack så mycket, men vi får nog ändå lite vågor. Ja, ja. Den landar på oss. Vid Amager strand. Och Alf rör mig in till land. Så jag kan gå en runda. Jobba av lite fläsk. Tack för skjutsen!
fint du gör. Sänden är kass, du ser hur lågt det är. Ja, det är kass. Vi får resa vidare och hitta den bästa sanden helt enkelt. Ja, det har vi till bonabränna. Ja, det har vi. Vill du demonstrera hur man kommer ut på den? Första gången. Jag håller för glatta livet. Kasar man ner lite grann. Sen väntar man på att bli serverad öl och bok. Allt gott har ett slut. Nu är det snart dags att åka hem. Men först... Då får vi tyvärr lämna Margers strandpark för denna gången. Men vi måste hit igen. Ja, måste vi. Och bo här typ 2 veckor. Bara hygga oss. Sväljiga i munnen.